Vi arbetar genom olika lärmiljöer, bygger upp, försöker återskapa den samiska kulturen inomhus och utomhus. Har även mycket ord, sånger, böcker. Vi har även en språkstödjare som hjälper oss att kommunicera med barnen. En härligt olkosvulkigt. Monin mahte ihtjan piftastit. Ja mun vuotaka tosia sorrujit tajainka. Se vaan skuupandan on terraslat se. Ska vi se vaan vi har. Vi kan sjunga en jommer om en liten nästa. Och säve, säve, nästa tjän. Ska du visa till kompisarna också vilken jag tagit? Säve, säve, nästa tjän. Kostolle on juutta san, kukin pukin aina luu, teko diaman päälle. Från vår förskola hoppas vi att vi kan berika barnens identitet framför allt. Och att de får en självkänsla, får känna att de kan och de duger som de är. Men också ge dem ett rikt språk och en rik upplevelse av den natur som vi har här på förskolan.